Nu är det packat. Nu är vi klara för sensommarhelg i Hör. Hallå, Micke. Var vill du ha oss? Du kan backa in antingen där. Ja. Eller får du backa in där, på den sidan. Ja, men nu gör jag det. Ja. Hej! Vi är fullbacksen. Vad kul att träffas igen, hörru. Ja. Ja, det kan vi rekommendera att gå in i gången. De har fått corona, det danska paret, och tagit emot några besökare. Då har ju fråga 7 utgjort då alltså. Och på ett lapp så har jag skruten med det här. Så att det ska vi inte ha några corona-svårigheter. Till förrätt får ni jordärtskockssoppa med stekt svamp. Till varmrätt får ni stekt röding med rökt smör, sommargröt och rödlöksmarmelad. Till dessert så blir det krämkaramell med syltade bär. Yeah. Ja, nu gör det ingenting om det är etanol i drinkan, va? Nej, 52. Ja. Det är annat än E10. Ja, det är bombat. Det går utmärkt. Alla rätt hittills. Full spikat. Och hur går det på rallyt? Det går jättebra, tack. Hur går det nu med rallyt då? Är det alla rätt? Jo, det går bra. Alla rätt hittills. Vi har prickat av här nu. Oj. 1958 så brann det upp då. Sen så blev det nedlagt. Sen 1993 då så beslutade man sig upp att renovera detta bygget. Så att det tar. Då är det där, då är det. Det är där. Ja. Finns det i norr där? Ja, precis. Pilotsport. Ja. Här får jag sportmax. Kan du ha mycket? Är det alltid så mycket ljugande i Jaguarklubben? Vad får vem man pratar? Han är väl värst han bakom. Thank you.
gruva, det anspelar på att vi gräver idéer i gruvan. Så där är liksom ingen sån med spade. Jag pratar med mina grejer, det är trä mest i alla fall. Och det är stora figurer. Som det hela stammar som är färska när jag börjar med motorsåg och gör så mycket jag kan med motorsåg. Och sen då får det torka till 2 år ungefär och sen går jag då vidare när det liksom har kommit ner i dimensioner och inte spricker så lätt. Och det fick olika sätt, antingen att urholka dem eller göra små bitar av det som man sätter ihop i efterhand så det blir figurer. Och sen behandlar de mest med linolja och bets och i sällsynta fall så lackar jag. Så är det då min fru. Ja, och jag har ingenting här ute. Jag jobbar i ull, tovar tavlor, stickar och filtar också. Jag har haft mina tavlor inne. Och det börjar med för en 25 år som jag hade ägnat på. Och sen så har det vidare och så blev tavlor ut. Och jag berättar också gärna lite om tavlorna och inne om ni vill det. Jag slutar med sandband. Jag använder alla verktyg jag kan. Med skärverktyg och ska vi ställa den lite fint här till dig kanske? Så du kan få ett bra fukt. Alltså, ni har ju klarat av det mesta så va, men vi får väl gå igenom dem lite så här ändå va. Så där med tärningen då va, då är det så att allting på en tärning ska bli 7. Fittan är alltid mot 6an, 3an är alltid mot 4an, 2an är alltid mot 5an då va. Men då har ni klarat av så att det är ju svaret är ju då 3 prickar, det är ju motsvarande 4 prickar. Carina Törnqvist, Rickard Jönsson, första pris. Alltså det är max. Man måste säga att det är max kort här alltså. Fullbrett, exakt antal. Det är inte på det där. Nej. Man kan ju ana att det har varit en fys. Kom fram, välj ett pris. Okej. Okay. Det var ju fantastiskt. Oj, oj, oj. Nummer 2. Nej, vi måste inte gå där. Ja, vi får det. Får vi det? Patriotiska. Ja, det är väl bra. Ja, det är väl bra. Tack, Lennart. Okej. Är det inte ovanligt tyst i Djurgårdsklubben ikväll? Storljugaren. Ja, ja, storljugaren i Djurgårdsklubben. Vi får inte vara för tidigt, vi ska inte vara för sent. Då kör vi in på själva borggården genom park. Man kör förbi de vanliga. Och när vi kommer in på borggården så denna gången ska vi ställa oss lite fint så här nu. Och då ska vi inte ställa oss i en röra som vi har gjort hela dagen.
kommer de från hela landskapet. Hela landet. Småland, Öland och Stockholm. Stockholm, ja, och Halland. Stockholm också. Ja. Vi ska vara väldigt mycket välkomna hit. Det är Bosö. Det är det originalnamnet från 1000-talet. Bosö. Bosö på dansk. Det var ju dansk det hela. Och det var en man som heter Thor. En skäggig Thor. Jag heter Thor. Hon nu, jag är inte skäggig. Men han hette Thor den skäggige Thor. Det kallades för det. Han var hövitsman. Ungefär motsvarande landshövding. Och han bodde här och hade lantbruk på de här 500 hektaren som ön är stor av. Det fanns ingen bro där man ramade över här med en gammal färja på södra sidan och på norra. Men det var också uppvallat. Och han donerade sin mark till kyrkan och till benediktinerorden. Det var benediktinerna som byggde upp detta kloster, som kommer att bli ett av de förnämsta och rikaste i hela Norden. Det ska stå tätt, tätt, tätt. Så behöver man inte binda upp. De hjälper varandra. Och så är det ju lite dahlior som inte är en perennväxt. Men annars är det perenna växter alltihopa här. Och den här heter Nepeta. Six Hills Giant. Six Hills Giant. Och mycket flock. Det är bara att du delar flocken så har man dubbelt så mycket. Det är rätt så enkelt att göra. Och den här är ju...